kompisar, välkomna till en väldigt kort vlogg faktiskt, tror jag att det kommer bli. För att jag ska åka härifrån om 40 minuter och jag ska hinna logera innan. Men jag tänkte att jag, vi kör ändå. Jag tänkte att jag skulle uppdatera lite om säljläget med Hövö. För att jag skrev på vloggen igår just om det här att jag la ut honom i maj. Och sen så kom det här två stycken och tittade och jag kände liksom att de passade inte med Hövö lika mycket som han inte passade med dem. De ville väl ha en lite lugnare häst och han är ju en känslig häst. Och så kände jag när de provade så här lite, nej jag vill nog inte detta. Men samtidigt så kände jag så här att om man tittar liksom krasst på alla fakta så, här, så är ju Hövö inte en sån häst som jag egentligen vill ha. Utan jag vill ju ha en häst som faktiskt kan lära mig så att jag ska lära. I vilket fall. Jag... Och sen så var det ingen mer som hörde av sig och jag liksom har fortsatt att träna och så i sommar och tävlat lite. Och känner nu att nej, jag vill inte sälja just nu. För han känns just nu så himla fin och det börjar liksom hända så himla mycket med honom. Han är liksom, han har börjat hitta traven, han har börjat hitta galoppen. Och just nu känner jag nej, så just nu är han faktiskt inte ett sål. Sen kan det ändra sig, det kanske är så här att om ett halvår kanske jag känner att nej gud, nu vill jag absolut inte mer utan då vill jag sälja. Ja då ska jag aldrig sköra, det vet man inte. Men som det ser ut nu så är han inte till salen. För att jag känner så här att just nu, jag har ju märkt nu, visst att det tar 10 månader att komma dit i traven. Eller ner. Men jag känner att det är ju värt det. Att det kanske är så här då, att om jag ger det till nästa sommar, då kanske det blir galoppen är mycket bättre. För nu kan du galoppera 4 raka steg på träningen någonstans. Och jag menar, det är ju fantastiskt. Innan kunde vi liksom knappt, alltså så här, vi kunde galoppera rakt, men det gick så himla fort. Nu går det liksom inte så fort längre. Och 4 steg också, vilket är ju jättebra. Så därför så kan jag till sommaren kanske ett år till. Vi får se, helt enkelt. Så jag tänkte att ni vill uppdatera i alla fall så att ni vet. Nu ska jag longera, nu ska jag hämta longera innan. Och jag tänkte visa, för jag har faktiskt skaffat mig en ny telefon. För att jag har Telenor Change och med det så kan man ju efter en gång om året byta sin telefon. Förutsatt att telefonen liksom är fin och fint skick och så. Jag har inte sett något här skalet. Det finns ju, fanns ett skal väl med det. Drar åt sig jättemycket hår. Så att det är fullt med hästhoppen. Det är en Huawei. Så ja, Huawei så. Huawei, något sånt, P30. Och kameran ska vara jättebra. Jag tänkte att ni ska få se. Jag kan lägga in bilden också här. Så kan ni få se där. Det är ju en Android. Och det har ju diskuterats jättemycket kring... Huawei, just för att Trump har ju liksom försökt att stoppa det här och vill ju att inte Kina, Huawei är ju ägt av Kina, eller det är ett kinesiskt företag och ja, han har velat stoppa det och då ska inte Google få lov att finnas på dem, men som det ser ut just nu så är de mobilerna som finns, kommer det inte hända någonting med, sen vet man aldrig, Trump brukar kunna hitta på det mesta, så att håll tummarna att det inte blir någonting, men jag har frågat flera stycken olika företag, alltså mobilföretag, alltså 3 Telenor och så, och då sa de att men det är bara att köra. Okej, ska vi se en bild här, jag kommer lägga in den också, men ni kan få se den på så här. Alltså jag tycker kameran funkar hur bra som helst. Och det är ju det just som är Huawei. Deras styrka skulle vara att de har riktigt bra kameran. Så nu ska jag hämta lite grejer så att vi kan gå in och allogera. Så sist alltså, det är mitt stallskåp. Och så här ser det ut. Jag trillar liksom ur grejer här. Och detta är liksom ändå inte det värsta. Så här ser detta ut. Fint liksom. Och det värsta är ändå min hög med tecken. Alltså jag tror faktiskt att jag har det skåpet där också, jag vet inte ens vad jag har där. Jag tror att, vill ni se en video där typ stallrensar? Rensar ut gamla tecken, schabrak och sånt som jag inte använder. Så tumme upp eller kommentera om ni vill se det. Det kan behövas. Här har vi faktiskt stått nu några dagar med den här teckenskombinationen. Vi har alltså ett hundagallstecken, innertecken och ett regntecken som är utvandrat med hals. För att när jag red i onsdags så kändes han väldigt stel åt höger. Så tyckte jag även Tina på måndagen. Så att därför så ska vi prova om han får lite mer tecken. Han kanske inte fryser lika mycket. Så nu provar vi det här. Jag tog ner 150 grams tecket. Just för att jag tycker att det här ligger så himla dåligt. Det är så himla stort i bogen. Men det ska bli rätt så varmt i veckan så vi väntar med 150 grams. Så får han ha det så länge. Så jag ska också gå och köpa ett Amigo 100 grams sen.
Så så här ser det ut när du får er i mars, att jag har en sponsor som heter Lönnskoga Ridsport som har sin affär i Höganäs i Västra Skåne. Och då fick jag ett täcke som var för litet. Jag tror det var 125, men det var för litet. Och sen så lämnade jag tillbaka för ett fönsterstorlek. Och nu har jag faktiskt fått tillbaka det. Och alltså ligger det inte perfekt. Wow, alltså jag älskar tecken som ligger till ordentligt i bogen. Där det liksom inte är i bogen, att det är så stort så det kasar åt alla håll. Och sen så är det på det, eller det tryckt med Lönnskoga Ridsports blogga här bak. Jättefint är det. Och det är ett perfekt tecken, det är absolut inte för varmt. Det är ett perfekt stalltecken liksom. Och han är hur mjuk och varm och god som helst. Så här kommer det jättebra, vi ska se hur det sitter nu när vi longerar när han får röst. Han har fått så lång päls nu, jag valde att behålla 6 mm. Jag kan säga att det är redan växt ut mer så att jag aldrig får klippa ofta. Men då får han i alla fall lite päls och slippa frysa. Så jag tycker det är ibland att man blir så fokuserad på att rasen, liksom att han är en islandshäst, därför ska han klara av att stå utan täcke klippt, eller därför ska han klara av att bara ha ett regntäcke när det är liksom en nollgradigt fast han är klippt. Och det, jag tycker man måste se till individen mer än man faktiskt ser till rasen. För att det är precis som vi människor, att vi är olika, vissa av oss är mer frusna än andra. Och han är en frusen häst, han tycker liksom att det blir kallt. Och då blir han stel och spänd. Och han är ju redan lite spänd som han är, så därför vill man absolut inte bygga på det. Man vill att han ska få vara avslappnad och mjuk och så när han kommer in och ska börja arbeta. Därför väljer jag att lägga på mer tecken. Och för vissa kanske ni tycker det är helt galet, att varför ska han ha tecken, han ska klara det. Men jag kommer se till individen. Individen have istället för islandshästen have. Och här har vi lite galopp. Vi ska se vilka sakta. Åh. Ja, men du, hallå, innan det blir någon nej, tack. Du är duktig du är. Det blir någon jobbig pass där. Okej, vi ska köra lite galopp igen. Du är så duktig. Så nu, vilken fin fattning. Kanske till och med gör det i slow motion. Ni ser att tecket ligger superfint i bogen. Den har inte flyttat sig. Vi ska ha en galoppfattning, ska vi se här. Detta är ju hans svåra val. Släppa lite lina, han får lite plats. Åh, så duktig du är. Hoppas jag får med dig filmen. Jag ser inte riktigt vad jag filmar, för jag tittar på honom. Det är tveksamt att han har börjat få väldigt fin högergalopp här. Alltså, vi, vet du vad? Bara ta in där. Vi får se om vi kan få med. Alltså, hur fin är han? Kolla liksom hur tacksam är det att ha en sån här häst. När man håller på med sociala medier. Som bara är sån fin posare hela tiden. Alltså, wow. Wow. Så nu är jag på väg hem och hinna mata katterna innan jag ska katta mina föräldrar. Vi ska äta söndags middag. Hur gott. Och jag måste säga att jag är så stolt över att vara här nere, verkligen världens snällaste. Vi longerade och så var en tjej som ska ta ut en häst. Och den typ försökte springa ut ur hagen hela tiden, så hon vågade inte lämna den. Så vi går ner, hon håller här, jag hämtar ut den andra hästen. Och sen går vi två hela vägen upp. För att jag vet att den här hästen som försökte springa ut, han är en väldigt snäll häst. Det var bara att han inte blev ensam. Och de bara lunkar på varandra, supersnälla. Jag blev så stolt. Bonusklipp, vet ni vad jag glömde visa? Eller nej, inte glöm det. Vad jag vill visa innan jag faktiskt avslutar den här vloggen på riktigt. Det är även min nya tävlingstopp. Och jag har faktiskt aldrig ägt en tävlingstopp i hela mitt liv. För att den här är speciell. Ni ska se här. Den är också från Katago. Har en dragkedja som man drar upp så här. Så att den blir lite högre i halsen. Vilket är jättehärligt. Men det bästa. Håll i er. Alltså jag ska se så att ni... Så att du filmar rätt. Nej, tror jag filmat. Jag tror att ni ser nu. Sen är att den är alldeles glittrig och sånt här tunt tyg här. Skitsnyggt. Och sen så står det även Lönnskoga Ridsport även här på ryggen. Vilket är jättefint. Jag hoppas att ni såg det bra där, för det fick ni saknat själv. Superfin. Så den hittar ni också hos Lönnskoga Ridsport. Och ni hittar ju framförallt dem på Instagram. Jag måste säga, skitsnygg. Jag har faktiskt aldrig haft tävlingstopp. Vilket fan, jättesnygg. Jag känner väldigt såhär, det är himla fint att liksom ha en tävlingstopp till... när man tävlar, om man inte har kavaj, så ser man ändå lite uppklädd ut. Det är himla snyggt.
Så att topp. Så att nu avslutar vi den här videon. Tack för att ni tittat. Hej då!